Hej och hjärtligt välkomna till alla tittare och lyssnare. Och idag har jag en fantastiskt spännande person, Anna Hassö. Hjärtligt välkommen till dig idag. Tack så mycket. Vi klurade ut hur vi skulle göra med alla knappar och sådär. För dig så har du ju mest hästarna på din sida och jobbar med det. Men berätta lite grann om ditt liv. Hur hamnade du med hästarna och så vidare? Du menar med hur jag hamnade i Portugal? Eller hur jag Nej, du hamnade kan i vara från redan början? in. Ja, redan innan vem du är. Ja, precis. Ja. Men så här, jag har alltid hållit på med olika sporter. Jag började här på med hästar sedan jag var 7 ungefär. Fast det var på ridskola, precis som alla andra. Vi spenderade mycket tid där. Men då, jag både simmade, spelade fotboll på ganska hög nivå och åkte rätt mycket skidor. Men det är faktiskt skador mer eller mindre hela vägen som jag pajade fotleden när jag spelade fotboll. Så till slut så sa min läkare, om du ska ha några ligament kvar där så borde du nog sluta. Så gjorde jag det. Så blev det automatiskt lite mer och mer hästar. Jag hade alltid känt att det var lite min grej, men det kanske inte riktigt, man hade inte de pengarna när jag var yngre. Jag hade föräldrar som stöttade mig, jag jobbade vid sidan om skolan och för att ha råd att ha en häst överhuvudtaget. Men sen, ja, så jag tror jag var 22, 23 när jag började med hästar lite mer på heltid. Då hade jag pluggat och tänkt mig en helt annan karriär. Läste i Uppsala och avslutade de studierna i Stockholm. Men jag stod ut ungefär ett halvår på kontor. Sen stressade jag som en galning för att hinna därifrån innan det blev mörkt och hinna rida minst en häst innan det var ljust. Så jag insåg ganska snabbt att det där var inte min grej, att sitta och titta på solen genom fönstret. Jag vill vara ute. Så det är liksom grund. Sen, ja, jag tog banklån för att köpa min första häst. För att det gör man ju inte. Liksom. Jag ljög och sa att jag skulle köpa en bil. Men, så var det. Och sen har jag jobbat mig fram. Liksom. Jag bodde i Stockholm. Det var ganska dyrt att ha häst. Såklart där jag såg till att jag jobbade extra i stallet och till slut när jag hade hållit på med det några år så dök det upp en möjlighet att flytta till Skåne med en annan familj som köpte en gård och hade möjlighet att jag kunde bo där och så. Så på den vägen är det, och då hade jag liksom lite grann bestämt mig för att jag ville pyssla med fälttävlan och insåg ganska snabbt att bo i Stockholm var inte helrätt. Långa resor, även om man tävlar i Sverige som jag gjorde då, bara då var det ju minst 2 dagars resa till varje tävling. Så och när jag började tänka tanken att jag skulle nog vilja satsa på det här och kanske komma ännu längre vidare och tävla internationellt och så, då insåg jag ju att då är de här 2 dagarna fram och tillbaka i Sverige för mycket. Så då tänkte jag, Skåne blir jättebra. Och mina kompisar, de trodde jag skulle få lappsjuka efter ett halvår och flytta tillbaka. Men det hände inte. Jag bodde ett tag med den här familjen, då 1,5 år ungefär. Sen skildes våra vägar. De sålde gården och lite andra saker hände. Men sen har jag fortsatt på den vägen helt enkelt. Ja, och du har ridit mycket fälttävlingar. Jag tänker lite grann på att du fick råd av din doktor att sluta med att träna annat. Men jag menar, fälttävlan är ju inte den lugnaste vägen att gå med hästarna. Nej, alltså jag frågar ju inte någon om jag Nej. fick börja fälttävlan. Det var bara att han hade pysslat med mina fotleder några omgångar med halvtrasiga ligament. Så ja, då tyckte han att det här var nog ingen idé att hålla på med. Men ja, nej, jag har inte aldrig tänkt så. Jag har ju försökt göra det jag vill göra. Och visst har jag fått skador i fälttävlan, absolut. Ganska allvarliga. Men det är inte egentligen för att de har ju inte med att min kropp är dålig att göra. Jag var en sån som ger mig liksom lite 120% in i allting. Och därför så, ja men du vet, då tar man kanske inte hand om de små skador man får. Till exempel när jag spelar fotboll, då kör man på liksom. Och det tål ju inte. Man måste ju även få återhämtning. Och jag är väldigt noga med att träna när jag tränar mina hästar.
och lägga in återhämtning och läsa jättemycket forskning om hur olika kroppsdelar hämtar sig och inte och så vidare. Sen är jag inte riktigt lika bra på att göra det på mig själv. Nej. Väldigt typiskt hästfolk tror jag. Men jag var ganska duktig med ryggen faktiskt. När jag hade brutit ryggen, då skötte jag min rehab noggrant. För det, ja, var en så pass allvarlig skada. Ja, det måste man ju. Jag menar, det är ju hela kroppen, ryggen. Det är ju, ja, absolut. Och det märker man ju. Det var ju, man kunde inte... Ja, jag menar, alltså kroppen, man, den ryggen gör mycket, mycket mer än man tror. Alltså, man, ja, märkte ju i början bara hur dålig koordination jag hade i ena armen. För att allt det kommer från ryggen. Nu ja, lyfter du en arm så är ju ryggen involverad. Så att, ja, man lärde sig mycket om olika funktioner och så. Ja. Med det. Och så har du ju hjälpt folk också att köpa hästar, vet jag. Du har ju haft en del till salu och sådär. Jag gjorde så här när jag bröt ryggen. Så först visste jag ju inte om jag skulle kunna gå och om jag skulle kunna rida överhuvudtaget. Kom jag ju på ganska snabbt när jag såg till och utforska möjligheterna att jag skulle kunna rida. Men jag visste ju inte på vilken nivå eller vilken. Då faktiskt redan när jag låg på sjukhuset så bestämde jag mig för att jag får väl försöka bli bäst på något annat istället då. Mm. Så då ska jag bli bäst på att sälja hästar. Fast jag har gjort det kanske lite annorlunda. Det är många, det är flera som jobbar som jag har gjort, men jag har inte köpt in och sålt hästar egentligen i första hand. Det händer att vi köper någon häst, jag och någon hästägare och så, som får vara till salu. Men vi har jobbat så här att jag har tagit emot folks hästar till försäljning. Av olika anledningar. Har man ingen ryttare? Det är allt från att barnen slutar, studerar, folk blir gravida, skiljer sig, flyttar. 100 olika anledningar. Och då tar vi in både ponny och häst så länge jag har ryttare som kan rida ponnyerna också då. Och det har jag lyckats med ganska bra att ha. Och så gör vi det som behövs. En del går att sälja väldigt snabbt. Under covid-perioden ändrade sig ju marknaden väldigt drastiskt. Folk fick bråttom, eller på att säga. Man hade kanske lagt pengar på, mycket mer pengar på djur och sånt istället för resor, semestrar och annat. Men då, en del hästar vi fick in gick att sälja snabbt på bara några dagar eller någon vecka. Andra behöver lite mer träning, kanske tävling för att få tillbaka ett värde som de har haft. Eller komma upp i ett värde som de kanske är värda. En yngre häst som inte av olika anledningar hade tävlat så mycket. Då försöker vi starta dem. Och då gör jag upp med hästägarna och försöker bolla med dem om de tycker det är värt att lägga en månad eller två. Kanske längre tid också. Men mitt mål är inte att ha dem länge egentligen. Men ja, ju längre period man har dem, desto mer kan man om hästen. Och en bättre match kan man göra med den ryttaren som då vill köpa den. Ja. Så. Härligt, härligt. Så och nu har du tagit ännu, förlåt. Nej, varsågod, fortsätt. Ja. Nu har du tagit ännu ett stort steg i ditt liv. Mm. Berätta om det. Ja, jo, alltså jag har pratat i väldigt många år om att jag skulle vilja flytta utomlands. Jag kanske tycker tillgängligheten är bättre på många. Jag tänkte inte Portugal i första hand från början. Nej. Jag hade tänkt lite längre mitt i Europa kanske. Min pappa bodde i södra Frankrike sista åren. Jag utforskade lite olika möjligheter. Men vad som fick mig att bestämma mig var, det var min sista stora skada när jag bröt ryggen. Så fick jag lite nervskador i nedre delen av benen och fötterna. Och det gör att jag har väldigt dålig cirkulation i fötterna framförallt. Mm. Och förfryser tårna väldigt lätt. Jag har jobbat i Finland i några år som förbundskapten också. Och när man står på marken och bara har träningar, då är det lättare att hantera värmesulor. Jag har alltså haft värmesulor i 16 år konstant, från november till början på mars kanske, för att kunna vara utomhus. Och i och med att jag jobbar utomhus hela tiden så är det har gått bra. Jag har verkligen fått testa det här grejerna i Finland,
För där är ju kallt på riktigt liksom. Mm. Men jag fryser en tår fryser jag redan vid en minusgrad. Så att jag har ingen marginal liksom. Så grejerna måste funka. Och det är ju faktiskt så att man ska ha laddare, batterier, sladdar, ingenting får gå sönder. Och det här ska funka när du hoppar upp och av 8 hästar om dagen. Och det är sladdar och det finns trådlösa varianter. Men de håller inte alls lika många timmar. Så då måste man ha flera uppsättningar och byta. Och de kan heller inte förvaras i väldigt kallt väder. För då laddar de ju ur. Så att är man utomhus och iväg någonstans och har träningar. Där det inte finns bra laddningsmöjligheter. För det låter ju enkelt. Det är bara att ladda. Men man är på en terrängbana och bara har tillgång till en bil. Då är det inte riktigt lika lätt. Och det är ju att man tycker terräng är ju på sommaren. Ja, fast i slutet på februari, början på mars. Då är det ju på gränsen. Och när, när solen börjar gå ner. Och det, ja, så jag har lidit ganska mycket av det. Och jag har haft fötskorna på elementet. Men bytt mellan varje häst. Hållit på så i väldigt många år. Mm. Och det till slut så bara frågar jag mig själv. Måste jag ha det så här resten av livet? Ja. Liksom. Men jag bara, nej. Var ju svaret. Det måste man ju inte. Nej. Och så har jag varit och tävlat i Portugal 5 gånger med hästar. Och så har jag varit på den tävlingen flera gånger utan häst också. Besökt och tittat på hästar och ja, olika varianter. Och så att jag har fastnat för Portugal. Sen kan man ju gå in på varför man väljer det eller det landet. Men jag tycker folk, ja, jag gillar livsstilen. Det är ganska billigt att leva här. Det är nog inte världens bästa land för business så att sälja hästar. Så det är inte det jag satsar på i första. Men nu jobbar jag mycket med förmedlingar. Så att det finns ju även hästar här att sälja, givetvis. Mm. Så jag har tittat på lite dressyrhästar. Och det finns även lite fälttävlanshästar. Inte i någon större mängd. Men om man är bra på att matcha ihop kund och häst, så tror jag att jag kan hålla på lite med det vid sidan om. Och sen har jag träningar i Skandinavien och i USA också lite grann. Okej. Okay. Så åker du då till Skandinavien och håller träningar, eller gör du det digitalt? Mm. Nej, jag åker. Jag hade en större, längre 3-dagars kurs i början på januari. Över 13 helgen var jag i Sverige. Och så hade jag lite i Skåne och så hade jag en kurs bokad upp i Köping, alltså där jag kommer ifrån från början, eller jag är inte född där men jag är uppvuxen där. Och det var jätteroligt, så jag är öppen för bokningar av kurser och sen har jag kanske något ärende till Skåne ibland. Jag har en pågående tandläkargrej som jag vill avsluta där. Till exempel då passar jag på att ha lite träning. Så ibland behöver det inte vara större flera dagars kurser heller, utan jag lägger in lite träningar. Och så kommer jag åka för när terrängträningen börjar, när det blir väder för det. Så blir det, här är nog lite mindre tävlingar på sommaren. Hoppning är det ganska mycket ändå. Men fälttävlan har sin säsong nu. Det har börjat redan. Och sen har de har som 2 säsonger kan man säga. Och sen börjar den igen i september kanske. Det blir för varmt på sommaren helt enkelt. Ja, det blir både för varmt och hårt tror jag. Också underlaget och så. Det går givetvis att rida när det är varmt också. Men det är klart inte optimalt om det är 35-40 grader. Nu är det väl inte det några längre perioder. Men risken är ju så. Så man ser att de planerar mycket nu. Och sen får man göra ett uppehåll mitt i sommaren istället för mitt i vintern. Ja, precis. Mm. Och sen kan man ju säga att det är ju ganska mycket enklare när inte det är så kallt. Jag vet, vi har ju haft ett par frostnätter här och så tänker jag på, herregud, hur stod jag ut i Sverige hela vintern? Ja, jag förstår det. Du har ju bott mycket längre än jag, men jag har tänkt tanken. Men med allting, med kläder, med utevistelse för hästarna och så vidare, så är det ju mycket enklare att vara i ett varmt klimat. Ja, och vatten, bara en sån sak. Alltså att man inte behöver tänka på att det fryser. Att det fryser, ja precis, precis. Men hur har du det med foder och sånt där till hästarna nu då? Går det bra? Just nu har jag löst allting bra, men det tog 2 månader. Jag hade bokat, jag hyr ju in mig på ett ställe tills jag ska köpa mark. Jag tänkte att köpa och bygga på den marken. Jag har en inom min budget som är
som är vettigt. Men jag hyr in mig hos en engelsk familj som har en stor gård och stall och ridbanor och jättebra upplägg. Jag hade bokat 2 dagar långt i förväg, men den leverantören hade nog... Det är ju slutet på säsongen nu här. Det här börjar man ju skörda i april, början på maj. Då tar man hästhöt ungefär. Så att det är ju lite så här. Och det funkar... Om jag har förstått det rätt så här i Portugal så funkar det lite grann som att beställer du liksom av en bonde. Jag vill ha 100 balar, då kan du få det. Men har du inte beställt så finns det liksom ingen marknad som i Sverige har, gör folk hästar. Nej. Och så finns det begagnade, det vill säga snatta kvar eller vad ska man säga, som inte är sålt. Eller folk sparar säkert lite till gården också skulle jag gissa. Mm. I Sverige och säljer för att veta att priserna blir lite bättre och så här. Ja. Men här går nog det mesta till kor om man inte har beställt det helt enkelt. Ja. Så jag började med lite torrhö, storbollar torrhö som jag fick köpa via den här leverantören som fanns. Men jag fick tag på en hösilageleverantör, så nu har jag fått hem 30 balar. Och det var det svåraste med det här var att det fanns ingen med balgrip. Det är bara en sån här liten detalj. För det är bara de som har kor här som har, använder plastbalar mer eller mindre. Men, men i alla fall så lyckades jag via en man på den lilla restaurangen vi har i byn, restaurangpub. Fick jag tag på ett företag som körde och hade en balgrip. Och det var ganska mäckigt att få ihop samma dag och samma tid som de kunde dyka upp. Men det funkade. Så nu har jag foder. Det svåraste just nu, jag hade med mig en hel del, lite kraftfoder och även lite grönfoder. Jag har använt något vi kallar grönpellets, det är inte ren lucern, utan det är flera grässorter. När den började ta slut skulle jag ersätta den. Och det finns givetvis stora foderföretag här som säljer bra grejer. Men det är klart det var mycket stor omställning för hästarna. Mm. För nu är det mer ren lucern och alfalfa finns det också. Ja. Och de har inte varit så jätteförtjusta i det ännu. Men jag har lärt mig nu vilken sort de gillar och så blandar jag den med det de inte riktigt är övertygade om än. Så det går att få i dem det mesta. Jag har fortfarande en liten process där med omställningen. Ja. Hur mycket hästar hade du med dig då? Jag har med mig 5 hästar. Jag har med min gamla 5-stjärniga häst som har gått mästerskap och så. Han blir 22 i år. Jag kunde inte med att lämna honom. Han är jättefräsch. Nej. Och igång. Det var ju han som gjorde att jag kunde börja rida igen på den här nivån. Så jag känner lite grann att jag inte bara är skyldig honom det, utan jag kan inte riktigt se att man bara lämnar honom det. Jag vet, det finns ganska lång kö på folk som skulle vilja ha den hästen hemma och kanske lära sig på jättemysig häst dessutom. Inget besvär att ha liksom. Men nej, han följde med och så har jag en som blir 7, en som blir 6. Och så har jag 2 lite äldre hopphästar som är 12 och 15. Hur ser det ut med just fälttävlingar? Hur mycket finns det i Portugal? Alltså ganska begränsat, fast det är några killar. Det är en ganska liten sport överhuvudtaget. Det är några killar som har gått in för att skapa tävlingar. Och mycket för sin egen skull givetvis, för de vill satsa på det här, men det är ju tur att de finns. Så de ser till att det finns ingen färdig säsong för hela säsongen, alltså, utan de lägger in en tävling efterhand. Och nu har vi haft tävling på samma ställe ett par gånger, väldigt sandigt underlag, och det regnade extremt mycket här i december och början på januari. Det var till och med så att de stängde tunnelbanan i Lissabon. Men det här stället går absolut att rida på, även om det har varit hur blött som helst, för det är ren sand. Så de kommer nog byta banan nu efter ett tag, så det inte bara blir på samma ställe, utan när nästa banas underlag håller bra, då tar de den. Och den som var tänkt egentligen att ha portugisiska mästerskapen gick i slutet på december. Där det egentligen skulle gått, det är lite för nära Lissabon, så det var för känsligt vädermässigt. Så vi får se om den tävlingen kommer igång lite senare kanske. Det finns, men det har varit, vi har redan ridit 3 tävlingar, en utom tävlan, för att jag valde att inte lösa licens för en tävling innan årsskiftet. Men så är det 2 tävlingar nu.
Precis. Och sen ska vi faktiskt åka till Madrid nästa vecka. Ett gäng härifrån Portugal, inklusive jag då, på en internationell tävling. Så Spanien har, Härligt. vad jag kan se, ja, har de 4 eller 5 internationella under året. Och sen planeras det en tävling i Portugal också till hösten. En internationell. Okej. Ja, så där är ganska mycket ändå att åka Ja, till. så jag tycker nog att jag tror att det räcker, kanske inte för den verksamhet jag hade tidigare. Om man har 10 försäljningshästar och alla ska tävla varje Nej. helg och hitta lägre klasser och göra med dem. På den nivån tror jag inte man hade kunnat hålla igång en verksamhet. Men det är klart, jag tror det är planerat. 1 eller 2 tävlingar i månaden och det räcker ju ganska långt. Man bara har. Jag har, som det ser ut just idag, 2 stycken som går väldigt väl tävlan. Så att, det räcker ju för mig. Ja. Flyttade du helt ensam eller hade du hästtjej med dig eller? Nej, jag flyttade helt själv. Jag och min sambo valde olika vägar. Vi hade bara Våra liv utvecklades lite olika. Han flyttade tillbaka till Gotland och jag kunde inte riktigt tänka mig att bo på en ö. Och jag Nej. ville ju som sagt bort från kylan. Så nu har jag haft sällskap. Jag hade en kompis som var med och hjälpte oss köra ner. Jag hade flera kompisar och hästägare som var med. Vi hade flera fordon. Men hon stannade här ett par månader. Har precis åkt tillbaka. Hon är också från Gotland. För att reda upp lite jobb och sådär. Annars är hon pensionär. Men hon har lite hästar kvar på Gotland. Och så har jag en annan kompis som är här och bor för tillfället. Han bor i norra Nordnorge där solen slutade gå upp i november. Ja. Och den har precis börjat gå upp igen. Så han ska med till Madrid nästa vecka. Och sen åker säkert han hem till sitt. Ja, så jag är egentligen själv men har haft hjälp så här långt och det är jätteskönt. Så man har ju ganska nytt allting och ska eldas i spisen. Och för här finns inte så Ja. mycket värmesystem i husen. Vi har haft varmt och skönt, alltså i vårt hus. Det är inte, vi har en liten lägenhet kan man säga, med ett par sovrum. Men de har ju inte som vi har i Sverige, olika typer av. Det finns givetvis olika varianter, men det är inte så många som har installerat det här. Utan vi eldar i öppen spis, så har vi även Ja. lite tillskotts, en gasvärmare och en fläkt om det skulle krisa. Så. Ja. Ja, för lite kyligt blir det ju ändå ibland. Ja, alltså januari har väl varit kallast. December hade vi upp mot 18 grader på dagen ibland, men det var ändå kallare nätter. Men nu har det börjat vända lite och bli Ja. varmare nätter igen. Men vi hade också frost ett par nätter eller 3 kanske. Beror lite på, jag vet inte hur tidigt man måste gå upp alltid för att se. Men det var precis som man såg. Jag hade skrapat Ja. rutor en gång har jag gjort. Ja. Så det är visst att det blir lite, och det är klart, det är säkert, det är 3 månader kanske på vintern. Så lite mer som, vad ska vi säga, som mars, april hemma i Sverige. Precis. Ja, härligt, härligt. Men du fixar det ändå ensam med språk och allting. Ja, jag har inte börjat lära mig portugisiska egentligen. Jag har planerat att göra det. Jag skulle säga ganska väl förspänd, men kan lite spanska, lite franska. Och det är inte att det är samma språk, men det är latinska språk och väldigt många ord som är liknande. Så jag förstår, skulle vilja påstå att jag förstår kanske hälften av vad de pratar om på portugisiska. Fast jag kan inte riktigt uttrycka mig såklart. Vissa fraser har man ju börjat lära sig. Men jag har hållit på väldigt mycket. Jag har hållit Men man på har väldigt. händer och fötter. Det man behöver. Men det måste jag säga, portugiser, de har förvånat mig positivt. Att de är så otroligt hjälpsamma och vill. Åker du till Frankrike och inte kan franska så blir du lite utanför. Ja, De precis, blir precis. negativa nästan. Och även ja, men som Tyskland, där kan väldigt många till exempel engelska. Men de dubbar ju alla filmer så väldigt många är ju inte så bra på engelska som vi från Sverige. Nej, Vi är ju nej. vana att använda och höra engelska. Men här pratar ju inte folk så mycket engelska. Det dyker upp någon ibland och de pratar bra. Liksom. Men vad jag skulle säga var att jag upptäckte att de försöker. De tycker inte det är något problem att man måste säga något på spanska eller franska. Nej. De brukar skoja och säga att vi pratar utrikiska.
Ja. Vi använder alla språk. Alla det språk lite som av alla varje. Kan sammanlagt. Och så blir det en förståelse. Och sen använder vi ju telefonen och översätter lite meningar och så. Om det är något lite viktigare. Eller man vill verkligen vill förstå vad man säger. När jag skulle ha den här balgripen. Då var jag väldigt noga med. Och så in, för att vi har på gården traktor och till exempel. Och en klo. Men de är vana med torrhö. Så de har tänder på sin klo. Ja. Med vana att greppa en torrbal. Och det förstör man ju plasten. Ja. Så det var jag ju noga med. Att jag tog en bild på en balgrip. Och så att jag fick det jag var ute efter. Så det var ju, man får ju vara lite om sig och kring sig. Ja, telefonen är ju jättebra i sådana situationer. Ja, jo, man blir ju givetvis beroende av vissa grejer. Ja. Men det är, man vet ju också att det gick ju även innan den. Så vi befäktas ganska mycket med armar och händer och förklaras. Ja, så, du vet, hur var det själv med ungerska? Är ju ett väldigt annorlunda. Ja, det är jättesvårt. Gren av språk. Ja. Ja, jag klarar mig också på engelska, tyska och händer, fötter och telefon. Jag har hört att ungerska är lite besläktad med finska, eller? Det låter likadant, men det är inte besläktat med det. Men det är ju en annan femma. Ja, okej. Okay. Jag gillar språk i alla fall. Jag har tänkt att lära mig, men jag har lagt ganska mycket tid på att köpa den här marken. Och vi har sökt bygglov och det har varit arkitekt och det har varit mäklare rakt runt. Det har tagit ganska mycket tid. Här går det inte så lätt att bestämma en tid. Jag har en väldigt bra mäklare som är extremt bra på engelska också. Och är från bygden så han kan kommunicera med alla. Så jag har fått jättemycket hjälp. Han är ganska bra att bestämma tider med. Han har jobbat i olika länder och lärt sig det här. Men portugisen annars, i slutet på förmiddagen eller början på eftermiddagen heter det. Och då, hovslagaren, och han kommer varje gång, han har varit jättepålitlig. Men det är inte klockan 2 eller 3. Men det är det ju som hästmänniska är man inte så bortskämd heller. Med tider, både veterinärer och hovslagare. Man vet ju själv hur det är. Att planera saker, man har mycket hästar och det händer ju grejer hela tiden. Så man får vänja sig lite vid att det kan ta en halv dag eller en hel dag. Med någon liten leverans av en pryl som man inte riktigt vet när de kommer. Men man är glad att de kommer. Ja. Hur är det nu du nämner hovslagare? Är det samma teknik? Är det samma sätt om skor? Eller? Nu har jag haft tur såklart med lite kontakter. I och med att jag bor på en gård där det finns tävlingshästar. Och de rider också upp mot svår hoppning. Jag har hållit på mycket med fälttränaren innan. Han hade en jättebra hovslagare. Så han varmskor precis. Jag skulle säga precis. Vi har inte alltid varmskor mina. Men samma teknik. Och han har med sig en äldre kille. Som inte är hovslagare. Som gör ganska mycket. Riktar ganska mycket. Borrar broddhål. Till exempel. För det har jag bett att jag ska få på alla hästar. Det har felat en gång på storleken. Han fick ju 3 olika broddhål. Det gick ju också. Men han är lösningsorienterad. Och väldigt bra med hästarna. Annars vet man ju i de sydliga länderna att det är lite hårdare metoder. Ofta med hästar och så. Det har jag både sett och hört. Och man vet. Men den här killen är jättelugn och bra. Och jag har ingen problemhäst med mig heller. Så att det är inte så. Men det känns som att han skulle kunna göra vilken häst. Han lägger ut ganska mycket saker. Jag såg att han hade någon sjätte liten ponny uppe häromdagen på sin Facebook. Då har han ställt den på pallar. Jaha. Ponny. Ja. Så han inte behöver sitta ner och sko. Han var ganska smart kille. Ja, men det hade funkat jättebra. Det finns säkert alla sorter. Men jag har tänkt på det tidigare när jag varit nere och varit på någon dressyrtävling. Förra året när vi var nere och letade ställe och så här. Att de var väldigt finskodda hästarna. Så att jag tycker inte det är sämre på något sätt. Nej, det är ju viktigt. Speciellt när man ska tävla så är det ju väldigt viktigt. Ja. Nu bor han lite nära här också har jag en känsla av. För att när jag har en tappskor, vi hade ganska många tappskor för det var blött ett tag. Och den där sanden suger liksom ner. Det är inte lera men det blev lite bottenlöst. Men han kom väldigt snällt och jag kommer i slutet på dagen. Så han tror jag kör förbi här innan han åker hem. Så det känns inte som det är något. Jag har bara det har gått bra. Ja. Hur länge har du varit där nu då? Kom ner 1 december. Så det är, så bara, det är så nytt? Bara 2 månader drygt. Oj, ja.
då är det mycket att lära och mycket att omställa sig. Ja, jo, det är det. Nu känner jag Nick och Vicky som jag hyr av. Nick har jag nog känt i 30 år och hans fru kanske har... han var ganska engagerad i fälttävlan åt brittiska laget. Så vi har sett på Sunshine Tour i Spanien för länge sedan. Sen har jag lärt känna hans fru efterhand. Hon har dykt upp då på tävlingarna i Portugal framförallt. Så att jag känner mig ju inte så utlämnad liksom, som man kanske hade varit om man var helt ensam på ett okänt ställe. Och de har ju Livia liknande hästhållning. De gillar också sina hästar ute mycket. Så vi har inga sådana konflikter heller. För jag vill inte bara hyra in mig någonstans där jag måste köpa någon helt annan typ av metod. Liksom. Nu kanske man hade varit tvungen om man inte hade hittat det här. Men jag är väldigt nöjd med hur det har funkat hittills. Sen planerar jag när, om jag kan köpa det här marken. Så planerar jag med att försöka dra in el och vatten, allt nödvändigt och avlopp först. Och sen eventuellt börja med att bygga stalldelen och eventuellt bo i min lastbil där under en period. Men jag har bodel, det går jättebra. Jag bodde i den ett halvår innan jag flyttade hit. Så det är inget bekymmer för mig. Men det är bara så typiskt hästfolk det där. Stallet först. Ja. Jo, nej men sen är det så, innan jag kommit igång med min verksamhet här, den här förmedlingsverksamheten och det, och lite, ja, innan allting är på plats, det är mycket att göra i början, så jag har inte hur mycket tid som helst att åka iväg heller och ha träningar, men jag har bokat in lite, men i alla fall, och ett par affärer som ska avslutas, som kanske tar ett år eller två, för jag har en häst ute på kontrakt som ska göra en OS-satsning med en annan ryttare. Jag tycker inte den passade mig perfekt, även om den är en jättebra häst. Så jag kanske väntar lite med att bestämma exakt hur huset jag ska bygga. Ser innan jag vet lite mer med ekonomin och andra saker som spelar in. Så därför tänker jag att jag har just, så jag kan bo i min lastbilen under en period. Och sen får jag lösa det efterhand helt enkelt. Men vi har sökt bygglov med hus givetvis och så. Ja. Vad spännande. Hur länge ska du bo i lastbilen då? Nej, det går inte att säga. Men de säger att det tar minst ett halvår att få bygglovet klart. Ja. Även om jag har fått det godkänt nu så ska vi försöka genomföra affären och komma igång med de här viktiga indragningarna av el och vatten och det så att man kan vara där. Men det räknar minst ett halvår innan man får påbörja de viktiga grejerna. Man kan göra staket. Kanske om man har lite flexibel kan man säkert smälla upp ett tak någonstans som är lite solskydd åt hästarna. Ja. För det är ju, även om man inte kan bygga. Jag ska inte bygga ett vanligt traditionellt stall. Jag ska göra en lösdriftsanläggning. Med en skötseldel och förvaringsdel för även torrhö och så. Jag har tänkt mig fyra hörnor, om man säger alla hörnen, och bara ha en stolpe i hörnet och där hästarna får vindskydd och solskydd och där man kan ta dem direkt därifrån in i skötseldelen. Men även att man kan ha några grindar som går att stänga så att varje lösdriftsdel kan bli en box om man vill. Så har man ju valmöjligheten där, och även i framtiden om jag har tänkt ha någon typ av träningsverksamhet eller turistverksamhet när jag kommit så långt, då går det även att ta in kanske någon som kommer med häst och så vidare, som kanske inte vill släppa den rakt ut på en lösdrift. Det förstår man ju. Men jag har skissat på några olika lösningar där, så det ska gå att använda som både och. Låter spännande. Ja, det är jättebra att ha kombinationen där. Det tror jag också. Jaha, då har du som vanligt inte tråkigt. Nej, jag tror inte det. Det ligger inte för mig att ha tråkigt. Nej, verkligen. Men det är klart, lite mer tid blir det över i och med att jag har fem hästar istället. Vi hade 20 minst i verksamhet med hjälp givetvis. Men det blir ju stunder över. Jag kan sitta på eftermiddagen en stund i solen och göra det. Men då, jag är snabb på att börja
kolla efter grejer. Och sen ramlar det in lite mer och mer nu. Lite. Jag har faktiskt min första kund från Sverige som kommer nu i helgen. Som bokat flyg och ska prova 4 fälttävlingshästar. Så jag har kommit en bit på väg. Och så har jag sålt en dressyrhäst som jag provade åt kunden. Det är faktiskt en tjej som hade liknande skada som jag. Och som ville ha en häst som inte var för svår att sitta på för ryggen och så. Mm. Så den provade jag åt henne. Och jag hade goda vänner till mig som har den. Och den har tävlat ganska höga klasser. Så den håller vi på att ha bokat besiktning på också. Men den har hon valt att inte prova. För att hon ser att det är en häst hon gillar. Och kan jag sitta på den, kan säkert hon sitta på den. Ja. Så man kan ju göra både och. Men det är inte så krångligt. Det vet ju du också. Man, det finns ju ett motstånd till att resa så här. Men det är inte så krångligt att åka hit heller. Vi bor en timme från Lissabon. Jag kan hämta upp på flyget. Kostar en 1000 lapp att flyga om du inte väljer de mest trafikerade dagarna. Mm. Så det är ingen större grej faktiskt. Så jag hoppas vi kan jobba vidare på det. Man får lite service till kunderna och hämta och lämna och sådär i början tänker jag. Så det blir lite lättare. Gör det lite lättare. För det, jag förstår att det är ett visst motstånd eller det är ett stort steg. Ja, fast man kan ju säga om man bor i norra Sverige och hittar en häst i södra Sverige så är det inte mycket längre att åka till dig. Nej, det tar mycket längre tid. Ja, det tar ju mycket längre tid från Norrland. Eller även från Stockholm. Det tar under 4 timmar att flyga hit. Ja. Så att det är ju inte, men klart lite väntetid på flygplatser och sånt så är det väl liknande. Jo. Men det är inte en hel dags jobb. Nej. Och sen kan man ju ha lite semester samtidigt och lite sol. Det hoppas jag man kan baka in. Och när vi planerade in den här lördagen som kommer med kunden så ska vi vara på ett ställe i Lissabon. Sen ska vi åka lite drygt 2 timmar lite närmare spanska gränsen för flera av hästarna står där. Och då han som jag har... Den som äger en av hästarna och som planerar lite resan. Ja, men så äter vi lunch där. De bokar in det på vägen till det andra stället. Då har de bokat ett ställe liksom. För det ingår i politisk planering. Jag i Sverige, jag kan ju glömma att äta eller ta en korv på macken på vägen till träningen. Så har jag alltid hållit på. Men här planerar man inte bort lunchen. Nej. Utan man ska sitta och det är portioner som till 3 personer räcker en rätt som man lunchar. Underbart. Det är ju semester, det är ju så man vill ha det. Lite trevligt. Ja, jag tänker när man får se till att det blir lite kring arrangemang och även om den här kunden som kommer nu vi kanske provar om någon häst dagen efter annars så. Vi bor precis dörr i dörr med en jättestor marknad som bara är öppen på söndagar men det är extremt stort. Det är som en liten by hela marknaden. Ja. Så där kan man ju alltid till exempel gå med dem. Och det är allt från krimskrams som du kan köpa på vilken dollarstår som helst. Men sen säljer de kycklingar och grönsaker och så lagas det mat och i utkanterna på olika typer av små restauranger och kaféer. Men du kan köpa i princip allt. Så det är ganska exotiskt kan man säga, även om det är så precis det är här. Liksom. Ja. Så lite sånt. Ja, supertrevligt. Så man får se lite annat också när man är där. Ja, precis. Helt underbart. Och det låter härligt. Och just det här med sol och värme, det behöver vi allihopa. Jätteroligt att höra om din resa. Och jag hoppas verkligen att det kommer att fortsätta på det här bra sättet. Om nu folk gärna vill kontakta dig om de vill köpa häst eller ha träning, hur kommer de i kontakt med dig då? Alltså jag är ganska aktiv på alla sociala medier. Jag skickar även mitt telefonnummer om någon vill ha det och ha lite mer privat kontakt. Men det går ju att skicka privata meddelanden på min privata sida på både Facebook och Instagram. Och bra, jag har en företagssida som heter Hasso Eventing. Så man tar bort punkterna på Hassö. Och eventing betyder fälttävlan på engelska. Så det har varit mitt företagsnamn ganska länge. Där lägger jag ut alla filmer
på, eller rättare sagt, nu ska jag vara lite ärlig, det, jag har en kompanjon som har jobbat hos mig i 10 år. Hon lägger ut filmerna. Okej. Bättre på att klippa ihop grejer och så, eller ta ut det bästa. Så vi jobbar ihop med det här. Hon har fått jobb i Tyskland nu precis när jag flyttade. Men där vi har Hasso Eventing är nog lättast att hitta oss på. Instagram ligger alla filmer och sen går det bra att skriva både privat och på företaget. Så kommer man inte ihåg företagsnamnet så kan man bara kontakta mig privat på Facebook, Instagram, mail eller jag tror det är ganska lätt att hitta mig någonstans där. Men det måste inte vara via företaget heller, för att jag jobbar så, är så litet företag, så att det går jättebra med privatkontakt. Jättebra. Ja, ditt namn är ju känd och ett enkelt namn att komma ihåg. Så att, ja, jag tror det. Det finns inte som, det finns ingen mer i alla fall med samma namn, så det kan inte bli precis. Jättefel. Jättebra. Tack så hemskt mycket för att du ställde upp idag. Fast du har så mycket att göra så är jag väldigt glad att du ville vara tack med. Tack så jättemycket själv. Det var himla kul och det är roligt att det är någon som är duktig på det du gör. För jag hade inte riktigt klarat av med all den här tekniken och det. Men det är klart, ju man gjort det ett par gånger så kanske man kommer in i det. Som du säger, man behöver ju lära sig såklart. Ja, så jag är imponerad av det. Tack så mycket. Ja, och tack till alla er där ute som har lyssnat och tittat. Ni är välkomna igen nästa söndag och jag hoppas att ni vill prenumerera för att det hjälper mig att fortsätta med den här podcasten. Så tack så mycket Anna och tack där ute. Vi hörs och vi ses. Mm.